Människan är fantastisk. Vi har skapat verktyg, maskiner och hjälpmedel som ständigt är närvarande i våra liv och samhällen. Det skapar utmaningar. Hur identifieras risker? Hur prioriteras åtgärder när världen ständigt förändras? Vårt riskbaserade arbetssätt hittar de svagaste länkarna och hjälper dig prioritera åtgärder som skapar motståndskraft. Det omvandlar osäkerhet till säkerhet samtidigt som vi tillsammans stärker försvarsviljan. Så när ditt företag står inför frågan hur ni ska identifiera och skydda er mot digitala hot är svaret enkelt. Fråga den som vet.